välkomna tillbaka till Måndagsklubben. Har du något klipp? Mm. Jag har en klunk. M. Jo, jag har ett klipp. Han som ville klona sig själv vidare, tycker jag. Och som heter dessutom Richard Seed, vilket jag tycker är väldigt praktiskt. Och så ville han dessutom, han är professor, och så ville han då göra det här kloningsexperimentet med sin egen fru, så att hans fru kommer alltså få två av honom. En större och mindre. Ja, en modell gammal och en modell ung. Och båda kanske behöver blöjor samtidigt, döma av fotot. Det lär de göra, framförallt. Och jag tycker att det är en intressant familjebild. Att nu har vi rört till det ordentligt. Oj, det buss. Ja, men det, jag tycker det är bra. Alltså det... Men hon skulle inte vara inblandad i detta, utan hon skulle bara stå och vänta. Ja, men hon ska väl bära, jag tror att man bär fram sånt här som kvinna. Ja, jag vet inte. Ja, barn vet ju att man bär fram sånt. Ja, kloning också, det är samma sak. Det är samma grej. Ja. Skulle du vilja ha en till av dig? Jag tror inte världen är klar för det här, så det kan bli problem. Slutade inte den där artikeln med att han ville bli odödlig? För det där har jag aldrig hajat. Ja, om man har en tvilling så är man inte odödlig för det. Man har en som har samma liksom, paket som man själv. Odödlig måste ju vara... Samma paket, ni fattar inte. Kroppen. Kroppen. Ja, jo, jag förstår. Min kropp är ett paket. Ja, en present. Ja. Odödlig är kanon. 700 år, hej. Mm. Vad skulle du göra? 3 miljarder år? Vad skulle du göra, Lenny? Jag skulle gå på ist. Och så skulle jag bäras ut så här och säga, jag skulle billig bara dansa fox trots. Ja, men varför skulle man bli odöd? Det var dumt. Ja, för det är bara att man ser likadan ut. Det är roligare att dö. Jag tror du det? Det tror jag också. Det är kanon. Jo. Annars skulle inte så många göra det. Gudrun, hur går det med... Åh, jag är så flitig här. Så. Ja. Jag gjorde ju fel, så jag måste ju göra om. Hon fyllde ju ovanför, hon skulle fylla under. Vad är det hon fyller i då? För det kanske ingen som vet. Det är den här Svenska Dagbladet. Nu ska du avslöja som jag är med i rätt parti eller inte. Ja. Just det. Eller hur? Ja, det är du nervös? Spänningen är olidlig. Ja, det är det. Tänk på att det är Svenska Dagbladet som har gjort testet. Alla kanske blir moderater. Ja. Det tror inte jag. Nej, vissa blev inte det. Jag vet inte så här vilken. Men... Asså? Nej. Hade alla rätt? jag tänkte fråga dig om du hade något klipp, nämligen. Men vi kanske ska vänta med det. Vi betar av Ryssland. Jag har bara tre frågor kvar. Men då betar vi. Då måste jag lite förändra. Nu störde du mig. Kvinnlig simultankapacitet. Ja, men det finns ju gränser. Okej. Och den gränsen går vi lämna för att jag ska kryssa fel så jag ska bli moderat, eller hur? Jag går inte på det. Stör mig inte. Det är dags för dig att lämna de där blommorna som alla partier har. Gå till den enda bokstaven som finns. Är det inte lite trist, tycker du? Jag tycker att det är som ett botaniskt mästerverk när man tittar på de här gallopulserna. Låt tusen blommor blomma. Det är väl poetiskt och vackert. Ja, men det är höst! Mångfald. Det är höst? Ja. Det var länge sedan jag plockade några blommor. Det var länge sedan jag blev. Jag har alltid undrat vad han menar i den texten. Om det finns någon undertext i den texten. Jag ville ju bara dansa foxtrot. Ja, har du några frågor att ställa? Ska jag vet inte om jag ska vänta in, gud. Jag får sån beslutsångest, jag har inte riktigt... Färdig! Ja, var det närmsta bingolotto vi kommer? Mamma, jag är färdig. Ja. Gudrun, ja. Har du någon klipp? Jag har ett klipp. Jag har gjort ett klipp. Nej, på börsen, då är du nog ensam. Ryska börsen. 111 miljoner förlorar kungen. Oj, vi tycker synd om honom. Nej, nu svimmade jag. Då kände jag hur det började susa till. Menar du att han förlorade 111 miljoner kronor? Kungen? Ja, säger du det. Tunt. Vi kanske ska starta en insamling. Tror det är dags för det? Vi håller väl på med en ständning. Håller du vid den, Gudrun? Insamlingen? Du, ja. Ja. Alltså, jag tycker ju att... Jag har ingenting emot kungen personligen. Men jag tycker... Men för att det här är inte en personlig fråga. Mitt ställningstagande att vi ska avskaffa kungahuset och införa republik. Det bygger på en modern syn på hur demokratin, ja, att vi ska välja våra egna företrädare. Jag tycker man kan privatisera kungahuset. Jag tror att de skulle göra utmärkta affärer. Privatisera? Förlorat 111 miljoner. Ta betalt för sina tjänster. De förgyller tillvaron för många. De klickar över band. Kan sälja bilder på sina barn. Jag tror inte att de kommer att... ekonomiskt på obestånd. Sven Wolter var här för ett år sedan. Han hade ett mycket bra förslag. Det var att man skulle så att säga, rösta fram folk som fick vara
kungafamilj i ett år. Och så var de bara representanter i ett år. Sen slapp de det där, för jag tror inte kungen är särskilt nöjd med att vara kung heller. Nej, men varför är ni så grymma mot dem på högerflyen så ni ska ha kvar han då? Nej, det kan sitta i det jävla stora fulehus och bara lider i hela familjen. Det är det jag vet. Nej. Jo, den här hittade jag. Ska jag visa den så eller ska jag läsa den så? Visa den först och läs den sen. Fan vad du är smart. Äntligen fick det jag till. Det står så här, sudda ut skammens politik, Göran Persson. Och den som har skrivit här, den heter Jan Danneman och är ordförande i Hyresgästernas Riksförbund. Varför jag tycker den här är bra, det är för att det är sånt evigt tjat. Bland annat nu i valrörelsen. Sänk fastighetsskatten, sänk fastighetsskatten. Jag har stått på ett möte på Mynttorget som fastighetsägarnas förening ordnade som ville ha sänkt skatt. Och när jag gick dit och sa då att det vill inte vi alls. Är det några som ska ha sänkt så är det vi som sitter i hyreslägenheter för hyrorna har stigit. Bara för du bor i hyreslägenhet. Ja, alltså egenintresset finns ju alltid i allt vad man gör. Naturligtvis. Men det är inte bara jag, det är faktiskt väldigt många som får se sin hushållsekonomi förstörd för att hälften går till hyran. Och hyran har blivit dyrare och boendet i villa har blivit billigare av olika skäl som vi inte behöver ha en lång föreläsning om. Jag tycker att det här är klokt. Jag tycker att de här högrustade villaägarna som ändå har ganska bra pengar ska ta och dämpa ner sig. Och jag tycker det vore välgörande om Göran Persson också förstod det. Bra. Bra. Ja. Det är vi väl överens om? Nej! Nej, det var i alla fall ett klart besked, det uppskattar jag. Jag tycker det är väldigt besvärligt i den här valrörelsen att det är så många frågor som vi inte får besked om. Ja. Det är frågor som man inte får tala om, som EMU-frågan till exempel. Det är frågor som man inte får besked om. Betyder en röst på ett parti höger eller vänster? Många av väljarna svävar i okunnighet. Det är bara 2 veckor kvar. Tror du att en femtedel kommer bli soffligare? Det är ju stor risk för det, om man inte vet vad det betyder. Ja, en röst betyder inte så mycket. Nej, men om det är många, om det är 10%, om det är 12%, om det är 15% som tycker att det är ingen idé att jag går och röstar för att det kan ju bli hur som helst i alla fall. Då är det ju inte mycket bevänt med demokratin. Vet du vad jag ska rösta på? Nej, jag känner att jag har med fel program. Jag har aldrig röstat i mitt liv, så... Har du inte det? Nej. Varför inte det? Nej, för jag tycker det är jävla tråkigt bara. Själva att gå iväg alltså. Att gå upp med den där söndag morgonen och gå iväg till vallokalen. Det är ju allmänt svårt att gå upp söndag morgonen, det är ja, klart. Men jag har tyckt att det är roligt med politik, för jag kommer från skolan liksom, att det var fel folk som försökte liksom föra ut budskapet, va? Inte alltid, va? Jo. Nej, men jag menar, ibland så kommer de... Gick samma plugg? Ja, faktiskt. Nej, men ibland så kom de till skolan och skulle ha sån här föredrag. Då var det alltid då Vänsterpartiet, kom någon sån kille med flanellskjorta och jeans. Och då satt man och tänkte, han som ju aldrig blir, va? Sen kom Moderaterna, det var någon kille eller tjej i Laila Scott-tröja liksom. Och man tyckte, nej fy fan, sån vill han inte bli, va? Så att, jag har suttit i sen dess, va? Jag har liksom aldrig... Hänger det så mycket på person? Kläderna? Jag tror det. Kläderna. Nej, men jag menar, om man inte liksom... Jag tycker inte någon har fört fram budskapet, sen så tycker jag det blir mer liksom personen försöker alltid hävda sig mest. Och det finns många grejer som är intressanta, men det, liksom, det spänner över hela partiprogrammet. Ja. Men jag är ledsen att säga det, enligt den här analysen då, Svenska Dagbladets analys som vi har gjort, så är du moderat. Det är jag. Ja. Man fick en massa frågor. Då tycker jag du ska rösta. Jag tycker du ska stanna hemma. Jag tycker du ska gå ut och festa. Ja, men jag... Ta det lugnt den där som du brukar. Klipp ner i sängen. Ja, gå vidare. Jag vet inte hur man röstar faktiskt. Vet inte hur man röstar? Nej, men det finns kurser för det kanske? Det finns det. Ja. Lär dig inte utan guden hur man fyller i det bara. Man tar en lapp där det står Vänsterpartiet i överst. Så sätter man ett kryss i den översta rutan där står det mitt namn. Det kommer aldrig hända. Det kommer aldrig hända. Man kan inte omvända alla. Nej. Men man kan försöka. Ja. Ja. At least I try. Vad var jag då? Vad var jag enligt den här uträkningen här? Kristdemokrat. Det vet du väl själv? Behöver du fråga mig om det? Ja, vad säger du? Vänsterpartist. Va? Jag kan säga att jag var absolut ingenting. Det fanns jag höll inte med någon. Jag förstår varför det är så svårt att och det bestämma mig. Men kryssade du överhuvudtaget? Jag kryssade allting. Jag fick liksom, du håller, nej, jo, men jag håller inte med någon. Du har inget gemensamt med oss. Så stod alla partierna typ. Jaha. Jaha, ja. Ja, vad intressant. Ja, verkligen. För du startade eget. Mm. Wow. Ja.
Nollkoll var en linja. Det är ett bra namn på ett parti. Nolltolerans tycker jag det ska heta då, så ni är lite snälla mot mig. Och sen Lilja, en vit. Fyrklöver fanns ju redan, så det var ingen idé. Det är alla blommor upptagna. Tjernomyrdin. Vad ska du ha nu? Tjernomyrdin. Eller vi sparar honom till nästa vecka. Ja, tack. Ja. Den här boken, är det någon som har läst den? Han skriver den också. Louise Boye av Jeunesse har skrivit en bok som heter Rent hus. Jag retar mig lite på att städerskan i boken är sådär 60-någonting. Och så har hon som vanligt en sån här babyögon. Ja. Hon kunde få varit lite skrynklig. Mm. Jag sa att du kunde ställa upp. Nej, i den här boken så avrättar hon riksdagsledamöter med namn och allt. Alltså en fiction fast med riktiga namn? Ja, med riktiga. Bland annat Gudrun. Är stendöd någonstans på sidan 87 eller något. Jag har inte, ja. Du har inte läst den? Nej, jag har inte läst den, men jag vet om det. Jag träffade henne och berättade att det var så. Men jag har inte hunnit läsa den. Sa hon till det också? Jag gjorde det bara för att tjäna pengar. Sa hon det också? Eller? Nej, det sa hon inte. Hon sa att hon har använt namnen för att hon vill få igång en diskussion om politikernas roll och politikens innehåll och mening. Men är det ett bra sätt? Jag tycker att det är osmakligt. Det tycker jag. Alltså jag tycker det är svårt att läsa en bok, något jag har läst där, men det är alltid svårt att läsa böcker som är fiction och sen har du namn. Alltså det blir, alltså det är jävligt svårt att hålla sig kvar i en sån berättelse tycker jag. Dessutom är det ju så självklart att det är klart att vill man skapa debatt så kanske det är bättre att jag har inte läst, det är svårt att prata om en bok man inte har läst, men det är klart många citat och många men det är klart att det handlar om att man vill ha reklam för sin bok. Då är det ett jättebra sätt. Hon har ju fått oerhört mycket reklam för att på grund av att hon har rejäl då fiktivt givetvis. Får vi hoppas, olika politiker. Så, men jag menar, det är väl för att de ska sälja böcker. Ja, men är det rätt? Nej, jag tycker inte det. Nej. Men vad mer ska jag frågan tycka? Är om det leder fram till en diskussion om politiker och politikerrollen. För det gör det ju inte. Det leder fram till en diskussion om hennes bok. Ja, än så länge i alla fall var det så. Jag tycker om det skulle visa sig att det leder fram till en diskussion om politikerrollen och hur vi som jobbar med politik hanterar det, så tycker jag att det vore bra. Och de andra? Va? Ja. Ja, men han var moderat och hon var vänsterpartist, det var inga överraskningar. Nej. Och Claes? Ja, men det sa vi. Han var ju jätte, han var ju revolutionär. Jag hade en släng av Miljöpartiet för jag bara säga, men det var lite. Men den gick över sen innan. Det var som en nysning av Miljöpartiet. Ja. Nej, ledsen, men det så, nej, men det var bäst. Jag var lite okoncentrerad på en fråga. Avsluta det här programmet. Nästa vecka kommer Staffan Ling hit och om det skulle vara någon annan partiledare som känner sig manad så är ni hjärtligt välkommen. Det är bara att slå en signal. Det är väl din, får väl bli det inre. Nu han kommer väl. Carl. Carl? Carl har inte svarat och Göran Persson tyckte inte var ett lämpligt program. Nej, det håller jag med om. Så Göran Persson är inte rätt ett lämpligt program, det kan jag säga med en gång. Men jag vet inte vilka program som är lämpliga för honom när jag tänker efter. De är väldigt få. Ja. Ett med natur. Nej, det är inget lämpligt program för Göran, det tycker jag inte. Vi tackar för oss. Vi tackar för oss och vi ses om en vecka. Och nu ska vi spela in reprisen. Okej, vi börjar då.